inte andas. Patienten har inte covid, men måste hållas under uppsikt. Samtidigt strömmar in fler patienter till avdelningen. Okej, nu går vi och undersöker en äldre herre som har ramlat i en trappa. 5-6 steg och har fått rullatorn på sig. Ja, då vet vi. Jag sticker nu. Vi skickar honom omgående till en så kallad skiktröntgenundersökning, en traumaundersökning gällande huvudet, nacke, thorax och buk och bäckenet. Han kommer att bli inlagd. Nästa.